Hej hörni. Hej. Mår ni bra? Ja. Härligt. Har alla en flytor? Mm. Bra. Och en sprattelkompis? Jättebra. Ja, jag har ingen sprattelkompis. Okej, Örjan. Då är du med mig igen. Mm. Då gör vi så som vi brukar, att vi börjar sprattla här på det grunda och så jobbar vi oss sakta mot det djupa. Okej? Så ja, fokus nu. Det går inte. Men det kan du ju inte veta om du inte har försökt, eller hur? Så, kom. Jag är ingen lax. Örjan, mitt kontor, nu. Vet du, Örjan, mitt enda mål med den här klassen, det är att alla ska ha tagit baddaren innan terminen är slut. Men då måste du hjälpa till. Jag ska skärpa mig. Bra. Då går vi ut och gör torsing i bassängen nu.